Ja, mina damer och herrar, vi har vi är uppfostrade och egentligen tycker ganska dåligt om journalister, men det finns också ett undantag, eller ja, det finns ett par stycken undantag. Och ett av de främsta undantagen, det är den mannen som ska prisbelönas här nu. Han man kan titta på hans intervjuer med Jan Guillou flera gånger och skratta lika mycket varje gång. Det är en modig man och dessutom en stark man som ska ha det här priset. Och det är ett väldigt fint pris och jag skulle be Jesper Johansson att kliva fram här och motta detta. Kul att du kunde komma. Ja, kul att få komma. Ja, ja visst. Nu ska vi se här. Där har vi kameran. Ändlösa applåder. Har du sett det här? Sällan man får se såna här fina priser nu för tiden. Mycket vackert, mycket vackert. Vad kommer du göra? Vad kommer du ha den på ditt bröst? Ja, det är nog lite för stor. Jag får nog träna en del till. Så bra ut. Ja. Men mycket tjusigt. Sliten med hälsan. Tack så mycket, Carl. Tack, tack. Tack. Ingen orsak. Ja, det är ju inte varje dag man får pris. Och jag fick höra några dagar här innan den här bokmässan att jag kanske skulle få uppleva en positiv överraskning. Så att jag skrev faktiskt ner några små ord som jag skulle vilja säga. Vägen hit där jag är idag, att kunna arbeta som journalist på heltid. Den har varit lång och har innefattat flera på varandra följande 16 timmars arbetspass. Att bo på kontor och till och med en rättegång i Stockholms tingsrätt. Anklagad för att ha brutit mot lagen i tjänst. Polissammandrabbningar och rättegång till trots, så är jag väldigt nöjd med att kunna arbeta med det jag gör. Och fast beslutsam om att fortsätta på den utstakade vägen. Jag är väldigt glad att kunna arbeta med något som betyder väldigt mycket för mig. Och som kan bidra till en ökad medvetenhet hos den svenska befolkningen. Därför att det är någonting som jag är övertygad i alla fall, att vi behöver en ökad medvetenhet, en ökad medvetandegrad i Sverige. I tider av medicinsk totalitarism så kan värdefull information vara skillnaden på att vara frisk eller att vara allvarligt sjuk. Kanske till och med för livet. Och att bryta igenom en åsiktskorridor och våga komma med nya kontroversiella argument eller uttalanden eller infallsvinklar, det är många gånger obekvämt för den som sticker ut hakan. Men det är precis det som vi behöver göra för att få ett land med en vital yttrandefrihet värdig ett land med ett riktigt folkstyre. Så jag kommer fortsätta göra mitt bästa för att föra fram de frågor som jag tycker är av betydelse. Även om de frågorna kan betraktas stå utanför den rådande åsiktskorridoren. Så jag skulle vilja tacka alla mina tidigare arbetsgivare och uppdragsgivare för att de har möjliggjort att jag står här idag som heltidsarbetande journalist. Jag vill även tacka min familj som stöttar mig i det jag gör och står bakom mig. Och alla som tipsar mig vill jag tacka. Jag vill även tacka Martin och Inger. Jag vet inte om ni är här, men tack i alla fall. Och sist men inte minst så vill jag tacka min nuvarande arbetsgivare Swebb TV
som jag känner ger mig det fulla förtroendet att kunna brinna för det jag gör och fortsätta göra det som jag tycker är så himla roligt och viktigt. Tack så mycket för mig. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Okej, då är det dags för nästa pristagare. Och... Jag har två grejer här att ge honom. Det är stiligt värre. Först tjusigt, det är säkert guld. Och här är en diamant. Och på den kan man läsa Svenska författarpriset 2022 tilldelas Lars Bern. Gratulera. Det finns två, du ska strax få den. Kolla i den här så länge. Det finns två. Den ena är väldigt kort, tät kan man säga, för att ha redovisat och förklarat dolda sanningar inom en rad olika områden. Men sen har också en av de stora och tidiga bland dissidenterna, tyvärr är så krasslig så att hon kan inte vara med idag, nämligen Julia Caesar, skrivit en motivering. Och hon hade fått... Ska jag ta den istället? Okej. Okay. Julia Caesar har skrivit en väldigt fin motivering som jag väldigt gärna vill läsa upp för dig, Lars Bern. Och för er alla, självklart. Han har kallats klimatförnekare och pro-rysk konspirationsteoretiker. Det är goda betyg. Någonting att vara stolt över när de kommer från Expo. Och andra sanningsförnekare. Att bli tillvitad sådana epitet är nämligen ett säkert tecken på att man har lyckats bryta igenom lögnvallen och nå fram med väsentliga fakta. När SVT låter Erika Bjärström attackera Lars Bern och Sveb-TV i Aktuellt betyder det bara att de biter på naglarna och ångest svettas över oönskad information. Antagligen tilltog nagelbitandet dramatiskt när Bern och Mikael Vilget bit för bit pulveriserade Aktuellt-inslaget i Sveb-TV. Lars Bern är vetenskapsman av den gamla, hedliga sorten. Hedliga? Den gamla sorten avlade riktiga doktorsexamen, inte som idag. Som står på en stabil vetenskaplig grund. I en tid när stora delar av vetenskapen har politiserats och korrumperats och vi varken kan lita på Folkhälsomyndigheten, Livsmedelsverket eller Läkemedelsverket har Lars Bern hjälpt oss att genomskåda vaccinationsbedrägerierna, klimatalarmismen och mycket mer. I sin bok Den metabola pandemin har han klarlagt strukturerna bakom att hälften av alla förtida dödsfall i världen, 40 miljoner människor, dör till följd av en industrialiserad och allt mer osund livsmedelsproduktion. De samhällssektorer som har som uppgift att hålla oss friska, livsmedelsindustrin och läkemedelsindustrin, gör oss istället sjuka och ger oss en för tidig död. Vad som helst är tillåtet,
bara det ger tillräckligt stora vinster. I en tid när kunskap, bildning och fakta inte längre är självklara ledstjärnor lyser Lars Bern med sitt breda och djupa kunnande, och det är allt färre vetenskapsmän som är av hans kaliber som blinkfyrar på himlen. Vi kan peka på dem och säga, titta, här kan vi lära oss något. Feministerna får ursäkta, men historien har många exempel på att när världen omkring oss mörknar behöver vi en vis äldre man. Någon att luta sig mot. Någon som förklarar så att vi förstår. En sån som Lars Bern. Fakta och upplysning ger oss kraft. När vi förstår mekanismer, orsaker och sammanhang får vi möjlighet att agera. Du är väl värd detta pris, Lars. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Jag är givetvis djupt rörd av den här äran. Och jag tänkte jag ska berätta en historia ur min författargärning som är sedelärande i det här samhället. Totalt har jag skrivit, tror jag, 13 böcker. Och många kan bli förvånade om jag talar om att jag faktiskt skrivit 2 romaner. Och det gjorde jag därför att jag tyckte det saknades romaner som redogjorde för vad som händer i näringslivet. I näringslivet som miljö. Så jag skrev de här 2 romanerna, och det är händelser som jag har varit med om som jag har plockat upp i en helt annan ordning än vad de har inträffat. Men jag har av dem gjort storyn i 2 böcker. Och jag ska inte gå så djupt in på vad det handlar om. Men den andra boken, den hette En gudomlig skapelse? Frågetecken. Och på den tiden när jag skrev den så var jag faktiskt god vän med Christer Sturmark. Och tillhörde etablissemanget. Och han och Björn Ulvaeus startade då ett bokförlag som heter Fri Tanke, som ni kanske har hört talas om. Och han ville väldigt gärna ge ut den här romanen som jag då höll på att jobba på. Så det var den första titeln som Fri Tanke gav ut. Men vad som sen hände var att skälet till att vi hade den här kontakten med varandra, det var att jag hade blivit övertalad om att sitta i styrelsen på en organisation där Christer Sturmark var ordförande som hette Humanisterna. Och jag hörde inte alls hemma där, visade sig. En annan ledamot i den styrelsen var bland annat Morgan Johansson, vill jag säga. Men sen fanns det en ledamot som hette Åke Ortmark. Honom kommer ni väl ihåg, han är död nu. Men vad som inträffade, det här var 2008, vad som inträffade var att Åke Ortmark hade i någon debattsammanhang lojaliserat sig med ett antal professorer som ifrågasatte klimatalarmismen. Vad som då inträffade i Humanisternas styrelse, det var att en professor ifrån Chalmers krävde att Åke Ortmark skulle uteslutas. På grund av att han då avvek ifrån värdegrunden genom detta ställningstagande. Och jag valde då att ta parti för Åke Ortmark. Vadan Åke Ortmark och jag gjorde oss fullständigt omöjliga i den där styrelsen. Och vi var tvungna att lämna den. När det inträffade så slutade Fri Tanke att marknadsföra min bok. Den finns där ute på SvebTVs bord att köpa om ni vill. Den handlar om en läkemedelsföretag som håller på med genmanipulation av foster. Och embryon till foster. Så att den är väldigt aktuell ur den synvinkeln. Men det här är väl sedelärande. Att Christer Sturmark, han tillhörde etablissemanget. Han tillhörde de goda människorna i samhället, och jag var plötsligt dissident. Och sen skrev jag till råga på allt en debattartikel i Svenska Dagbladet i november samma år.
Och då blev jag totalt utfrusen av mainstream media som så kallad klimatförnekare. Och det är för det första ett löjligt begrepp. Men så kan det gå när man är författare. Så att halva upplagan av den här En gudomlig skapelse, den har jag hemma i källaren. Men det värsta vill jag berätta för er. Det är vad som sen hände. Det var att idag när Christer Sturmark och Björn Ulvaeus fina förlag ger ut skrifter om de böcker de har publicerat, då utelämnar de den första boken. Jag är raderad i fritankes historia. Så går det till i vårt samhälle idag. Det är ganska tragiskt. Håll med om det. Men jag tänker fortsätta skriva. Tack ska ni ha. Tack. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.